Har du varit inne i en grotta någon gång? För att få lov att kalla sig för en grotta så måste den vara tillräckligt stor för att en vuxen människa ska kunna få plats i den ståendes. Dessutom säger en del att vissa delar av grottan måste vara mörka, det vill säga att solljuset inte når in. Grottor kan bildas på flera olika sätt, men det vanligaste sättet det är att vatten rinner och gröper ur. Och då är det ju så med vatten att det kan vara mer eller mindre surt. Och ju surare det är, desto lättare gröper vatten ur berg och berggrund. Så det rinner och skaver av och rinner och skaver av. Och med tiden så kan då stora grottor bildas. För det är verkligen med tiden. Därför att grottor tar väldigt lång tid att bildas. Det finns andra sätt som grottor också kan bildas på. Till exempel så kan ju stora stenblock trilla ner på andra stenblock så att grottor bildas. Nu ska jag berätta för dig vad stalaktiter är. Lyssnar du noga? Nu ska jag berätta för dig vad en stalagmit är. Tänk dig att det droppar in i grottan. För det kan ju vara hål utifrån in i grottan. Och där droppade vatten. I de där vattendropparna så följer mineraler med. Och då tänker du, vad är mineraler? Jo, mineraler är... Eller jag säger så här istället. Berg, alltså sten och berg. Det består av en eller flera olika sorters mineraler. Och mineraler, det kan ju vara i så pyttesmå bitar så du kan knappt se det som jättesmå sandkorn. Och de följer med vattnet och det gör det. Och de droppar ner i grottan och kan du se framför dig hur de plaskar ner på marken i grottan. Och så följer den där lilla mineralbiten med. Och sen torkar vattendroppen och mineralen är kvar. Och efter tillräckligt många vattendroppar där mineraler har följt med så byggs det upp stalagmiter. Som pelare kan man säga. Det är stalagmit. Nu ska jag berätta vad stalaktit är. Ja, det är egentligen nästan samma sak. Skillnaden är att det droppar in i grottan från taket. Och stalaktiter, då är det en vattendroppe fast som inte släpper. Den plaskar liksom inte ner på marken utan den hänger och så dunstar den. Den torkar och dunstar. Och kvar är den där lilla mineralbiten. Fast den är ju pytteliten. Men efter tillräckligt lång tid så bildas alltså stalaktiter. Faktum är att det tar 20 år för en millimeter stalaktit att bildas. Hörde du vad jag sa? Alltså 20 år för en millimeter. För stalagmit, det är den som växer från marken och uppåt, så tar det 10 år för en millimeter. Ungefär, det är lite olika, men på ett ungefär. Så stalagmit är som pelare från golvet och uppåt. Och stalaktit hänger ner från taket. Du kan se på bilderna här.
De finns nästan alltid i grottor, stalagmiter och stalaktiter. Och nu har du fått lära dig att grottor bildas på olika sätt. Men det vanligaste är faktiskt att vatten gröper ur berget. För viss bergart är lite mjukare och annat är lite hårdare. Så att den mjuka bergarten gröps ur först.